like you're brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. You've been in the mood, you've been giving hella attitude. Men precis, det är många spelare som har bytts ut av olika anledningar. Det har blivit ett generationsskifte just nu. Och väldigt många samtidigt, så att, på gott och ont. Så att nu är det liksom nya spelare, nya roller. Och jag är otroligt positivt inställd till det, inklusive den nya coachingstaffen. Så att det är bara att ta för sig och starta att bygga upp någonting nytt här nu med landslaget. Jag gick från att vara men mer av liksom den yngre generationen till att helt plötsligt bli en av de äldsta. Så det är spännande, men det känns väldigt kul. Är det någonting du är orolig för? Nej, inte orolig. Det är väl mest bara att vi har inte haft, det är inte så många spelare som är med i den här truppen som har spelat på sån nivå i Europa. Men det tror jag också kan vara bra, att man går in och liksom inte har någon respekt för utan bara går in och kör. Så det tror jag man kan vända till något positivt. Med det här generationsskiftet som det kommer ta lite tid kanske och växa in i allas nya roller. Och det är ju många andra också som får ta väldigt stora roller nu jämfört med innan. Du, rent talangmässigt och rent fysiskt är det väl ingen, liksom, vad ska man säga, några problem för din del. Utmaningen för dig, känner jag, blir den mentala biten och ta den rollen i landslaget som ledaren. Hur ser du på liksom, den mentala biten av att vara en ledare? Ja, det är roligt. Men det är en stor utmaning, som du säger. Och det tror jag också kommer ta tid för mig, men det är något jag ser fram emot och ta ytterligare steg för varje läger och egentligen för varje dag och verkligen växa in i den rollen. Den här matchen mot Lettland då, hur går dina tankar? De är ett bra lag. Det kommer bli en jättetuff match. Nu när vi har väldigt många nya spelare, vi vet att vi har en ny generation som är med. Men vi har inget att förlora. Vi kommer lite som underdogs där och bara att kämpa på och ta dem. Jo, men Lettland är bra, absolut. Jag har spelat mot en hel del av dem och känner till vissa spelare. Så det är helt klart ett rutinerat bra lag. Men det vet vi om vi kommer in som underdogs, så vi har allt att vinna. Vi kommer ta med oss allt vi har fått ihop den här veckan och liksom köra all in. Ge allt och man kan komma rätt långt på det, men ja, vi vet vem vi har framför oss helt enkelt. Vi vet att det är ett tufft lag. Vad blir det viktigaste att göra då, taktiskt i matchen? Alltså det är klart det finns taktiska beslut, men tanke på situationen vi är i nu så tror jag det viktigaste är bara att vi inte håller tillbaka. Att vi vågar gå ut och köra trots att vi vet att det är nya omständigheter nu, det är nya, mycket nytt för samtliga. Så det blir det absolut viktigaste, att inte hålla tillbaka utan tro på det vi har och köra 100%. Vi vill spela snabbt men ändå strukturerat och försöka bli samspelta i både offense och defense. Och, vår största utmaning nu är väl att hitta vilka roller vi ska ha och vem som ska göra vad och i vilka situationer som vi letar vissa spelare och i en annan situation letar vi några andra. Så det är väl lite det nu som är största utmaningen, att hitta vilka roller man har. Vad förväntar du för typ av match? Jag tror att det kommer bli väldigt högt tempo och väldigt fysiskt spel, tror jag. Och främst det högt tempo och intensivt. Och sen den här nya konstellationen med fyra coacher till och med. Vad tror du om det? Väldigt nytt, fräscht, spännande. Jag tycker det är kul. Jag tror man får ut mer av alla coacher genom att ha en sån konstellation. Ofta är det ju kanske en headcoach som är väldigt ansvarig för allt och assistent som kanske gör mycket, mycket på sidan om. Men just i den här konstellationen får man ut mycket från alla coacher. Och det tycker jag känns redan nu, att alla coacher får fokusera på det de är bra på. Så det känns bra. Det är roligt att vi har fyra stycken jättekompetenta coacher nu som får bidra med sina kunskaper till ledarskapet. Och jag tycker det är jätteroligt. Din roll i coachstaben, vad kommer den att bli mot Lettland?
ett offensivt ansvar eller uppgift under den matchen. Det är jag och David liksom som ansvarar för den planhalvan, även fast det inte är så uppdelat så finns det ett större ansvar på den. Sen kommer det vara jag som är matchcoach under första matchen. Och där har vi väl egentligen tyckt att offensiva ansvaret och liksom till den här matchen kommer det att passa bra. Tempot kommer vara en sak som vi har pratat ganska mycket om. Och även fast vi vill lägga till stora bitar redan nu för ett långsiktigt tänk så behöver vi samtidigt hitta en balans på det och det kortsiktiga där jag tror att ett lägre tempo kommer vara väldigt positivt för oss mot Lettland i den här matchen. Sen tycker jag vi ändå har spelare som kan dra upp tempot lite men så där har vi en balansgång som kommer vara svår att hantera. Men ganska lågt tempo. Sen liksom, egentligen första gången på ett tag där de har fått med sig alla. Så att jag skulle säga att de är ett ganska komplett lag. Så det blir svårt för oss att liksom ta bort specifika spelare i situationer. Vi behöver göra ett solid liksom jobb defensivt för att försöka ta bort så mycket som möjligt. Kontrollera returtagning och sen kontrollera tempot som sagt. Men vad tror du vi får se för matchbild då mot Lettland? Jag hoppas att vi kommer få se ett ganska som sagt kontrollerat tempo. Jag hoppas vi kommer få se situationer där vi har rytm. Så vi har pratat om stor skillnad på tempo och rytm. Där tempot behöver vara lågt men rytmen behöver vara hög. Alltså att ett flöde finns men att matchen inte går så mycket upp och ner. Och lyckas vi med det, då tror jag matchbilden kommer se ganska bra ut för oss. Lyckas vi inte, då tror jag vi kommer ha problem. Både i positionering, vi har pratat lite om storlek, men jag tycker ändå vi har ganska bra matchup. Och sen returtagning och färgen liksom överlag. Hamnar vi i ett högt tempo så kommer det vara svårare att försvara det.